ikke. En bil vender rundt, en rød Celica. Og det er en svart Saab som er lengst frem i det her gjenget. Og det er vel en Kungsbacka-sjåfør som sitter i den, om jeg ikke har helt fel for meg, 617. Ja, visst er det det. 628 på andre plass. Therese Larsson, Tove Lilla Motorklubb og Martin Svensson Motorsport er det som sponsrar henne. Och så får vi en varning för en av tjejerna här. Det är 628 som kommer att få en varning. Här kommer då ledarbilen, den svarta Saaben 617, 628, 619. Och så jämsides kommer 611 och 615. Den lilla Volkswagen ger sig på en stor Volvo 740 och lyckas ta sig förbi. Ja, det är väl bara att gratulera Kungsbacka. Om hon nu lyckas klara sig inte in i mål i denna position. För då har hon alltså tre hitsegrar och är ju väldigt nära en A-final. Men det finns ju en bit kvar innan man är i mål. Och så finns det ju lite andra problem på vägen. Den kommer ju inte bakom min stor Volvo 850. Och det är ju 628 Therese Larsson som gärna vill ha ett ord med i lagen här. Och sen har vi då Yvonne Psorik, Tomelilla på tredje plats. Och så på fjärde plats kommer ju Jesse Lundahl från Helsingborg och Team Pekka Power som anmälare. Sofie Ford, Nicka Andersson och kompani vänder ju runt, men är på gång igen. Och så är det fullt in i ravinen och de är på väg hem och det är målflagg alldeles fram. Att det är Kungsbacka som har vinnit hela vägen. Hon är på gång. Hon är verkligen på gång här. 617, Frida Börjesson, Kungsbacka. Sen har vi 628, Therese Larsson på andra plats. Yvonne Psorik. Som har tre poäng. Och det är just 615. Jesse Lundahl som flyger iväg i sin lilla folkvagn. Hon klarar första svängen och så är det ner på asfalten och hon har 601 Therese Lennartsson. Alldeles uppe i bakgatorna här. Det blir en jobbig resa för Jesse Lundahl det här. Resan har redan förändrats. Vi har ny ledare. Therese har gått upp i ledningen. Och så flyger Jesse Lundahl in på innerplan. Och får ju släppa hela fältet förbi sig. Och så hade vi en varning på 609. Josefin Knutsson fick en varning där. Men Therese Lennartsson, hon kör ju så det. Jag kan inte säga att hon kör så det ryker, för det gör de allihopa här. Men hon kör mycket fint. Yvonne Psorik uppe på. Hon kan hitta den här tjejen på sin lita Opel Calibra är det väl hon sitter i på dagen. Satsar på där i vån och så försöker hon stänga igen dörren för bakomvarande, men det går sådär. 609, Josefin Knutsson, hon går uppe på andra plats, men så tappar hon den. Nej då, hon har inte alls tappat den. Det är 609 Knutsson är ju på andra plats, det är ingenting annat. Det är 613 Sandra Svensson som har
vi lagt ned lite grann. Og så har vi målgrupp. Det er Spennarsson, det er jo langt før de øvrige i mål. Og 609, Josefin Knutsson in på andra plats. 613, Sandra Svensson blir tre och på fjärde plats. 615, Jesse Lundahl. På femte plats.